Över till den författare som vi har som gäst idag, nämligen deckardrottningen Denise Rudberg. Varmt Hallå. Välkommen, och där sitter hon i soft loungewear. Precis. Som om du hade planerat detta. Man kan nästan tro det. Ja. Jag tänkte just så här med hela utbudet där, faktiskt hylla min egen far, med att det är fars dag. Men han behöver uppdatera, precis som det påpekades. Han har fortfarande samma kornblå puma overall sedan 70-talet. Okej. Mm, den behöver uppdatering, pappa. Kommer han, det kanske han kan få från dig då? Det är kanske det som blir, man vet inte. Det är mjuka paket. Kommer du fira honom någonting idag? Ja, det tror jag på något vis. Mm. Jag jobbar hela dagen nästan, och jag har inspelningar efter detta också, så att jag kommer att ha fullt upp på jobb. Ja, men vi får hoppas att du får lite pappatid i alla fall. Precis. Denise, femte delen i din serie om Marianne, Elegant Crime. Och... jag som har följt den här serien och alla dina andra böcker också måste säga att det är en oerhört gripande, stark bok och ett sådant viktigt tema. Mm. Däremot, har man följt ditt författarskap så vet man ju också att utsattheten, som vi väl ändå kan säga är ett tema här, är också en röd tråd genom allt som du har skrivit. Ja, och det är lite intressant att... jag har liksom upptäckt det på senaste åren egentligen, att jag har haft det som röd tråd. Det var egentligen då när jag började skriva deckare som jag insåg att, vänta nu, jag kan ju faktiskt följa det här i hela mitt författarskap. Från min debutroman Väninnan, där det är en väldigt obehaglig misshandelsscen i så våld i nära relation. Även rakt igenom faktiskt alla böcker, även om de har varit paketerade i ett väldigt så här kommersiellt och glättigt format, så har liksom mitt spår har alltid haft det här mörka draget egentligen. Sen så är det så lätt att avfärda det, kan jag tycka också. Det kan göra mig lite irriterad att, vänta nu, kan man inte också se att det kan vara bra att nå ut och liksom beskriva mörka saker även om man gör det på ett, liksom, ett lite mer tillgängligt sätt? Mm. För det är ganska svårt, det är en ganska svår balansgång. Mm. Hur tänkte du kring det i den här senaste boken? Alltså, det här handlar ju om en serievåldtäktsman som härskar först i Lund, i studentkvarteren. Och sen så 20 år senare så upptäcker man att det finns kopplingar till samma liknande brott i Stockholm idag. Och det jag inspirerades av, det är att det finns ett verkligt fall. Vi har haft en serievåldtäktsman i Sverige, eller har vad jag vet. Och han våldtog unga kvinnor i Göteborg på 70-talet. Avtjänade sitt straff men fortsatte sedan sin brottsliga bana i Stockholm. Mm. Och han kallades för Södermannen. Men det jag slogs av när jag gjorde research och även då lyssnade på dokumentärer om det här och liksom fick följa offren, så var det just att utsattheten i att när man väl kommer till polisen för att berätta och göra en anmälan, hur man mottogs då, det blev liksom som ett andra övergrepp. Mm. Och ja, det är det faktum att inte tas på allvar som exakt, är så tydligt för de här unga kvinnorna. Och nu ska jag ju då säga att det har ju skett väldigt stora förbättringar inom polisväsendet i mötandet av våldsoffer som kommer för att göra sin anmälan. Det har vi gjort en helt annan struktur för det idag. Men det är ju viktigt liksom att just känna, den här utsattheten är svår att komma till bukt med. Och det är väl det som jag känner är lite av faktiskt min, för att slå mig på bröstet, författargärning. Mm. För jag är och vet hur det fungerar med våld i nära relationer. Mm. Psykisk misshandel och så vidare är någonting som jag vet. Jag kan sätta fingret på, för jag har förstått vad det är. Och det är det som är ett av våra stora problem. Att vi kommer inte in bakom de lyckta dörrarna. Och då känner jag, det här vet jag, det här kan jag. Och då... Hur ser dina egna erfarenheter ut? För jag vet att du också gräver i just dina egna erfarenheter när det gäller den typen av psykisk misshandel. Ja, alltså när jag var 8 år så kom det in en person i mitt liv som satte liksom hela våran hemmiljö i det greppet. Alltså det kunde vara allt från när man satt åt mat, hur jag skulle äta. Det är klart att vi sätter gränser för våra barn. Nej, men att... i mitt fall så var det, jag gick hela tiden på glas. Jag visste aldrig vad jag skulle göra rätt eller fel. Och det är det som är den här psykiska terrorn. Jag vet att det är så svårt att förklara. Och det är det som är ett av problemen med hela problemet. Det är svårt att sätta fingret på. För man vet att man går runt på glas och man vet att snart så smäller det. Mm. Snart kommer jag ha gjort eller sagt någonting som kommer locka fram det där liksom, utbrottet eller...
ja, straffet som man då får eller så där. Jag blir vitvingad mat som jag inte, och men återigen när man drar paralleller till sina egna barn så kan man säga du måste smaka på maten eller du måste äta upp. Vi är alla olika liksom. Men det var inte så. För mig så gick det alltid steget längre och det var alltid alltså, på ett övergreppsmässigt sätt. Jag blev vitvingad mat, jag kunde inte behålla maten, jag kräktes upp den och fick äta upp min egen vomering. Alltså det är sådana saker som att det är väldigt, väldigt svårt att också beskriva utåt. Alltså sådär, vad berättar jag? Men när jag valde att berätta om min barndom till exempel i SVT, deckarna, så tänkte jag så här, men vad ska jag berätta? Hur långt kan jag gå? Hur kladdigt kommer det här bli? Jag är ändå en offentlig person. Och så, ja. Fast om jag inte kan sätta ord på det här, om jag inte kan förklara hur det ser ut eller liksom de bitarna, då finns det ju inte så många andra som kan göra det. Och man kommer också till en punkt när man kanske har gjort x antal intervjuer. Jag tror att jag har gjort närmare 500 intervjuer som aktiv författare. Mm. Och till slut så blir det också så, nu pratar jag bara om det som låter glättigt och utanpå, men ibland kanske vi också måste glänta på den här dörren och förklara det, men det kanske inte bara ser ut så som det utmålas. Men du säger att du berättade att du var 8-9 år. Mm. Vad hade du för vuxna i din närhet som fanns där för dig? Eller hur hanterar du detta? Ja, precis. Jag undrar faktiskt det också lite grann själv. Ja. Jag har tänkt på det med att jag gjort den här analysen självklart och även då bearbetat den väldigt mycket i terapi och så. Jag hade ju då min pappa som fanns. Och det var honom jag flyttade till efter allt det här hade kulminerat, skulle jag säga. Och sen hade jag också mor- och farföräldrar som var väldigt närvarande hela min uppväxt. Och de var ju de som liksom var navet runt omkring. Och vad kunde du berätta för dem? Nej, det är det jag inte gjorde. Och det gör ju inte barn. Barn har ju, de man kallar det inom psykologin för the best kept promises in the world. Alltså barn som skyddar sina vuxna. Och det gör man bara för att man tror också att man kan ju inte veta att det är fel. Det där var ju min verklighet. Det var ju det jag levde med. Jag hade ju fördelen här att faktiskt ha skilda föräldrar. Mm. Vilket gjorde att jag hade en pappa som levererade det, liksom det som var positivt med livet. Och som var, det här är ju inte det. Så här ska det ju inte se ut. Men var det saker då som inte syntes utan på dig helt enkelt? Också? Jag kommer ihåg att jag önskade att han skulle slå mig eller göra mig illa så att det syntes. För att jag skulle kunna gå till någon och säga så, det här är, för jag visste själv inte, så här, är det fel? Är det jag som inbillar mig? Jag vet inte. Så det var den svåraste utmaningen skulle jag säga, att verkligen så här, att jag helt sen fick omprogrammera min egen verklighet. Mm. Ja, det är ju, alltså att du pratar om det här är väldigt modigt tycker jag. Det är svårt. Jag vet att jag skulle föreläsa för Rädda Barnen här för kan det vara 2-3 veckor sedan. Och då kände jag så, nej men jag håller inte ihop där. Det går inte att prata om utan att jag börjar gråta. Eller, och det är klart att det blir också svårt. Ska jag prata om det då när jag kanske inte kan hålla ihop det? Ja, fast kanske, då kanske man också förstår hur tungt det kan vara. Mm. Kastas du tillbaka till den tiden och liksom, hur hanterar du de tankarna nu? Jag tror det, men samtidigt så var det någon som sa, men är det för att det är obearbetat som du gör? Och jag kan garantera att obearbetat är det inte i mitt fall, utan snarare är det så att det är genomarbetat och det kanske just därför jag orkar prata om det. Jag har gått väldigt många år i terapi och verkligen benat igenom det här. Och som sagt, det här är ju också en del av att anledningen till att jag är författare. Det är ju därför jag står och gör det jag gör. Mm. Och också som jag hela tiden drivs av att prata om utsattheten och det som pågår bakom Hemnets lyckta dörrar. Mm. För det är där saker händer. Mm. Och det är också där liksom politiken startar eller jämställdhetsdebatten startar. Mm. Men det är också där det, liksom det dolda våldet härskar. Jag kan säga, som jag läste, det märks så tydligt i passager och beskrivningar i vad de här unga kvinnorna råkar ut för och de känslorna. Det känns att det är väldigt personligt någonstans. Eller det faller på plats när du berättar det. Mm. Hur har du tänkt kring liksom att just använda dina egna, liksom plocka ur känslor härifrån, in i det? Nej, men jag tänker nog på att jag kan just beskriva det där som jag inte själv egentligen kan förstå, men som jag själv liksom grubblade på. Är det här fel eller är det bara jag som är knäpp? För det får man ju förstått att just när det gäller psykisk misshandel eller just de här övergrepp som
sker mellan två personer som någon annan sen ska vittna om. Att ord står mot ord, det kanske inte ens finns tekniska bevis att förklara och sådär. Att det är så väldigt svårt att sätta fingret på. Jag tror att jag är bra på att hitta det där. Ja, och vad, jag tänker för de som tittar, och det finns säkert många som har varit med om liknande saker. Alltså vad, om man ändå ska sätta ord på, vad är varningssignalerna? Ja, och det är väldigt intressant. Det finns faktiskt en, om man pratar om våld i nära relationer, i en kärleksrelation. Och jag skulle säga att den här personlighetstypen av människor som begår den här typen av brott och är... som agerar så här. Ja. Det finns väldigt tydliga punktlister. Så här. Här har du 10 varningssignaler. Hur en sån kärleksrelation inleds. Mm. Och det finns olika forum på nätet. Jag vet att de är ganska försiktiga med att lägga ut de här varningssignalerna, de här listerna. Därför att gärningsmännen läser på och vänder det här mot dig. För det handlar ju om att man ska ju bryta ner personen som du ska bestämma och kontrollera över. Och sen så manipulera. Och då kan man då använda det här. Men det finns väldigt mycket bra material på nätet att tillgå. Hur kom du vidare ur detta sen? Jag kom fram till när jag var 25-26 att jag vill inte ha barn. Det var liksom min starkaste. Alltså, det här vill inte jag vara med om. Det här jag kommer inte kunna hantera det. Vem kommer jag vara som mamma? Hur ska jag hantera detta? Och då kände jag, nu borde jag nog gå i terapi. Nu är det någonting som inte riktigt stämmer. Mm. Och det var faktiskt min vändpunkt. Och det var också då jag aktivt började skriva. Mm. Så att, jag tror att det, allting hänger ihop. Mm. Tack så mycket för att du är här, Nis, och lycka till nu med nya boken. Mm.